Välkomna till Humanisternas seminarium om förföljelse av ateister. Jag presenterar först Christer Sturmark som är förlagschef på Fri Tanke och moderator och utfrågare på det här seminariet. Välkommen Christer. Tack så mycket. Jättekul att vara tillbaka hos Humanisterna. Jag var ju ordförande tidigare, lämnade för ett år sedan och men är ju fortfarande starkt committad till Humanisternas verksamhet och värdegrund såklart. Och tanken är ju att vi ska prata idag om hur ateister och icke-religiösa, sekulära humanisters situation ser ut i världen. Och kanske vad jag gärna skulle vilja diskutera är också hur Migrationsverket i Sverige verkligen förhåller sig till det här. Därför jag har en känsla, utan att vara alls någon expert på detta, expertpanelen sitter ju här, men är att man behandlar ateister och icke-religiösa på ett ganska överslätande sätt jämfört med människor som kanske har konverterat från en livsåskådning till en annan, eller från en religion till en annan, som kristen, från islam till kristendom till islam. Och det där är ett problem, men så det kommer jag ställa lite frågor till er om. Men jag ska börja med att presentera panelen. Vi har Shamima i mitten som är journalist och bloggare från Afghanistan. Du bor på Gotland. Bangladesh. Nej, förlåt, Bangladesh, ja naturligtvis, det visste jag ju. Du bor på Gotland nu. Ja. Och jobbar mycket med invandrarkvinnor här på Gotland. Du har drivit ett basketlag med dem, eller hur? Mm. Bland annat. Men sen har du ju bloggat då jättemycket om mänskliga rättigheter och kritiserat religiös fundamentalism i Bangladesh och sådär. Du flydde 2015, eller hur? Och sen har vi Sid Siddhartha där, som också är bloggare från Bangladesh. Om jag har förstått dig rätt, så hade du en ganska vetenskaplig approach på din blogg. Du skrev mycket om evolutionsteori och liksom, kort sagt, slog ett slag för vetenskap och upplysning. Och det var inte populärt i Bangladesh. Nej. Utan du dödshotades också. Du kom till Sverige, vilket år kom du? 2015 också, ja just det. Och sen har vi Amin Gohari, längst bort. Du är däremot från Afghanistan, ja. Så nu blir det rätt. Exakt. Men uppvuxen i Iran, eller hur? Ja, jag vuxen i Iran. Ja, precis. Och kom 2015 också. Du definierar dig som fritänkande muslim, eller hur? Yes. Men ändå är medlem i Humanisterna. Det där kan vara intressant att höra lite grann om. Vi väntar på en person till, Omar Makram. Jag kan presentera honom när han kommer. Jag vet att han kommer direkt från ett annat seminarium. Men först skulle jag vilja höra... Här. Välkommen! Vilken timing! Omar, varsågod sitt! Han hörde sitt namn. Det är mest spurt. Ja, det är bra. Det är bra att du är med i mycket seminarium. Jag har redan presenterat mina medpanelister. Du kommer från Egypten, kom 2014. För att du har uttryckt artistiska uppfattningar, eller hur? Ditt hemland, och flyttade på grund av det. Och du fick till slut asyl i Sverige, men det var en ganska lång kamp. Ja. Eller hur? Ja. Du är verksam i Riksförbundet Glöm aldrig Pela Fadini idag. Jobbar där på heltid, eller hur? 75%. Ja, okej. Okay. Jag tänkte heltid, ja. Det är jag förstår. Jag tänkte, du ska få pusta ut lite, så jag börjar med Shamima. Kan ni berätta om, jag skulle faktiskt vilja höra era personliga erfarenheter av hur ni blev bemötta av Migrationsverket som icke-religiösa? Shamima, börjar du. Hur upplevde du ditt bemötande, så att säga? Det är med Migrationsverket, så när vi kom hit. Okej. Okay. Ja. Ja. Du kan prata engelska eller svenska. Jag kommer prata svenska, men... ja, jag kommer prata engelska. Dock inte bara med det. Det är bra med svenska. Ja, jag tror. Ja, så... Ja, när vi kom hit, 2015, då som... Första det var som ja lång väntning. Ja, det var som jag väntar på. Och när vi som träffade Migrationsverket, ja, det är inte lätt. Det är kanske som min tur är bra att jag fick permanent uppehållstillstånd att stanna här. Men många som de fick inte, eller de ja, som den situation de kanske fortfarande de kämpar. Så jag är ledsen att för dem, därför ja, jag fortfarande jag bor här eller jag lever här. Så, men den situationen här är den
det är faktiskt en stor utmaning att berätta vad handlar där. Därför, men jag säger den hela världen vet vad händer där. Vad händer? Ja, 43 personer är död redan från en doglist. Och det list är journalist, bloggare, lärare, olika från olika yrks, så fritänkare vi säger. Så från 43 personer är död, så brutalt död, så behöver inte säga mycket att vad händer där. Men det syns att vi måste säga att vad händer där och vad händer med mig. Men kanske det är lätt att berätta till migrationer som någon intervjuar och frågar och okay, vad hände, hur ni som hur det var hot eller någonting. Så jag kan säga att det hände, men det är mer svårt att den förståelse att hur vi levde. Vi som en till en de dödar och vi väntar för som vår tur. Men upplevde du att Migrationsverket tyckte liksom att om du är ateist, det är väl bara att hålla tyst om det? Min situation, det var, jag är inte bara ateist, som en journalist, och också mitt liv, det var som hots, och jag har andra problem också, som jag har en dotter, så jag hade problem med den. Men ateister som en stor del av den. Så Migrationsverket, som en ateist, som jag sökte asyl här. Och alla frågor också det kom. Som jag kan säga, den intervju med Migrationsverket, så frågade mig, ateist, så vad hände? Det är väldigt normalt. Sen jag frågade henne, den väldigt normalt, hur säger ni? Det är ni tänker här normalt, eller ni säger i Bangladesh det är normalt. Och ni är lite normalt, därför vi kom hit att stanna eller rädda vårt liv. Om det är samma situation, Bangladesh och Sverige är samma, så jag behövde inte att flytta mitt land till Sverige. Och också den typ fråga, så det är, jag tror den nästan alla, de tänker, ateist, det är väldigt normalt, vad problem? Sen jag sa... För jag får en känsla av att Migrationsverket ofta tänker att en ateist i Sverige, det är ju en person som, det kan vara en person som inte är intresserad av sådana här frågor överhuvudtaget. Utan man bara såhär, jag är inte religiös, jag tror inte på Gud, jag bryr mig inte, jag lever mitt liv bara. Men en ateist i Bangladesh är ju en aktivist, det är ju en person som kämpar för mänskliga rättigheter och som har gjort ett väldigt specifikt ställningstagande. Precis. Och det är ju en skillnad mellan en typisk svensk ateist och en bangladeshisk ateist, eller hur? Och det är den här känslan att Migrationsverket inte riktigt förstår det. Ja, det är en stor det fråga också, det kom inte från bara Migrationsverket. Även här som jag bor på Gotland. Här också som massor folk, de frågade, varför ni behöver prata om religion? Varför ni behöver prata om islam eller kristian? Vad problem? Varför ni behöver prata? Vi lever bra. Sen jag sa den varför jag behöver prata, det finns lite som skillnad. Jag är inte bara artist, jag är en social aktivist. Om jag säger som en kvinna som jag jobbar med mycket idrotts och det är idrotts för nyanlända kvinnor. Så när jag säger när en kvinna får inte idrotta, även de bor i Sverige, bara för som det är religiös som trott. Så jag säger så här, jämställdhet land, men fortfarande de får inte idrotta, de får inte att komma till idrottssalen och de får inte spela basket. Så här ser det är stor skillnad. Den ni kan stanna tyst att säga det är deras sak. Ja, de får eller får inte. Men skillnader, nej, jag vill som nej. Alla måste få. Alla måste få chans. Sid, du fick ju avslag först, eller hur? Nej, jag fick bara. För mig, det var inte så jobbigt.
det var jobbigt när jag... det tog en lång tid för att fredningen började. Det tog... Hur lång tid? Ett och en halv år. Men... Eller fick, du fick asyl sen? Inte avslag först? Nej, inte avslag först. Det var en kollega till dig som fick det, eller liksom en bloggarkompis som fick det och sen fick det rätt. Men okej, i ditt fall så du fick ändå ja, men det tog väldigt lång tid. Ja. Hur upplevde du processen? Hur ställde man frågor kring din livsåskådning? Det var lite jobbigt eftersom först de så att de kunde inte hitta en översättare från engelska till svenska eftersom jag ville inte prata bengaliska. Nej. Eftersom jag vet inte om en bengaliska översättare hur de ska de reagera. Mm. Så jag ville att första dagen jag sa att när jag ansökte om en så jag sa att jag vill en översättare som engelska. Mm. Men sen de säger att vi kunde inte hitta en engelska översättare. Det borde göra det absolut enklaste. Absolut. Det låter helt absolut. Och de berättade det för mig på engelska. Och det, så de gör inte. Så jag kunde bara... Jag som många svenska vänner, jag kunde bara ta en med mig. Så det var inte så jobbigt. Men sen då, det var försenat för en månad. Den intervjun. Ja. Och sen de frågade på mitt intervju, de ställde många relevanta frågor. Irrelevanta? Ja. Mm. Det var lite jobbigt att förklara eftersom det finns stora skillnader mellan Sverige och Bangladesh. Mm. Och de utredare, det som händer är att de även inte hört om Bangladesh. Det finns en land som heter Bangladesh som existerar. Så det, jag måste prata om Bangladesh historia. Det var lite konstigt, men... De hade inte koll på det? Nej. Så... Och också... de ställde frågor att... varför, om det finns hot mot etister, så varför du pratade? Mm. Du behövde inte göra det. Så. Och den frågan skulle man inte ställa till en kristen, troligen. Precis. Att du kan väl lika gärna vara tyst. Om du är en religiös människa, de ställer inte den här frågan. Nej. Men om du inte är religiös, då ställer de varför du inte är religiös. Det är den här frågan de ställer. Mm, det är intressant. Jag vill fråga, Amin, vad upplevde du när du kom hit? Du definierar du ändå som muslim. I vilken mening är du muslim, kulturellt sett? Eller hur menar du? Hej allihopa, jag är jätteglad att ni kommer hit och varmt välkomna. Min process, det var jättesvårt den första dagen. Och sen jag är muslim, men speciellt shia-muslim. Shia-muslim. Mm. Och sen jag föddes i Afghanistan, men jag växte upp i Iran. Iran, ni vet att det är ett land som mest de är shia-muslim. Mm. Och sen när jag kom till Sverige, det var 2015 i november. Och sen precis den här året, det många flyktingar skulle liksom flytta till i Sverige faktiskt. Och sen jag var en av dem. Mm. Och sen jag valde i Sverige eftersom mina kompisar var jätte liksom trivs från i Sverige. Vad sa du då? De var jättetrivs. Ja. Liksom. Och jag också bestämde mig att kan stanna kvar liksom i Sverige. Men jag visste inte att hur går med Migrationsverket och sen deras liksom typiska regler som de kommer varje dag förändras varje dag liksom. Mm. Men jag väntade precis som Sid och det lång tid, ungefär 2 år jag väntade på. Och sen de Migrationsverket kommer att göra några frågor av mig. Och jag hade inte så speciellt som historia. Jag berättade precis mitt liv. Det var sant. Och sen min pappa var lärare i Afghanistan.
Och sen när talibaner kommer att börja kriget i Afghanistan och sen de tar makt. Mina föräldrar bestämmer sig att flytta till Irak. Och sen 2001, min pappa bestämmer sig efter USA kom till i Afghanistan. Att fortsätta leva, eller vi kan liksom åka tillbaka i Afghanistan. Men tyvärr, precis under det här året, min pappa död. Och talibaner, tyvärr, dödade min pappa. Varför? Eftersom han var en lärare och sen han skulle bara liksom hjälpa till kvinnor att komma in i samhället, i ny samhälle i Afghanistan. Men i alla fall, första gången Migrationsverket sa till mig att du får inte att stanna i Sverige och sen de gör avslag till mig. Och jag sa aj, nej, det går inte, det funkar inte. Jag måste få tillstånd i Sverige eftersom jag har mycket att göra. Och i Sverige var en bra plats, ett bra land för att jag kommer att fortsätta mina mål. Liksom. Och sen efter kanske kanske några månader från domstolen, de ringde mig och de liksom frågade några frågor och efter det de sa till mig att du får stanna kvar i Sverige bara för 3 år. Och sen jag började i skola nästan för 11 månader sedan. Men hur kom det sig att du sökte dig till humaniströrelsen? Jag hade många svenska kompisar, och sen speciellt Ann von Korsfant och sen hennes familjen också. Och sen de var med humanisterna. Och sen vi känner varandra nästan förra år. Och först när jag bodde i Iran, jag tänkte hela världen är Iran och sen den endaste religionen är bara islam, speciellt shia-muslim. Men när jag träffade dem, nej, det finns många liksom religioner på hela världen. Och sen i Koranen också, jag läste Koranen många gånger i Iran och jag fortsätter här nu för nästan 2 månader igen. Och ateister eller humanisterna, det betyder att den person som kommer inte tänka på någonting eller Gud eller vad de heter, Mohammed eller kristna. Ja, det är Jesus. Men jag ska säga att det är inte rätt. Eftersom alla har rätt att hur man de tänker. Och vi hade ingen problem. Men när jag bodde i Iran, jag tänkte att kanske den humanisterna eller ateism, de är jättedåliga människor. Sen de vill inte att... Du lärde dig det? Ja. Men jag lärde mig från Sverige och sen jag kommer in. Och sen jag ska bevisa till muslimer också att ni kan vara fortfarande muslim, men vara med alla liksom, religioner och alla tankar som finns i samhället. Så du kallar dig fritänkande muslimer då? Ja, det kan man säga. Ja. Det är roligt i det. Men du, okej. Omar då? Du hade ju rätt mycket svårigheter att få asyl i Sverige, eller hur? Kan du berätta lite om den processen? För du var väl väldigt tydligt ateistisk redan i Egypten? Ja. I think also there's a difference to how Migrationsverket sees atheists and critics of religion. They see them as two different things. You have to be, maybe when it comes to atheists, that you are both atheist and would be perceived as atheist by others. So you have to be an outspoken atheist. So that was one thing. And I was active already on social media, but my experience that I had a very rosy image first of Sweden and of Migrationsverket when I came here, and I was just like talk about my beliefs on my case and what I have encountered in Egypt, and then I would get asylum. But my perception was more that Migrationsverket's attitude was they were
instead of trying to ascertain whether I had grounds for asylum, they were trying to find reasons to reject asylum. So this was my how I perceived them in a way, because they said ridiculous things. Like, for example, when I had printed copies out of like my tweets and so on, they said, "Yeah, but maybe this is photoshopped." And it's like, but you can check them online. Things like that. They were not even putting much effort into trying to resonate the profoundly on why this should be rejected. And so my they did acknowledge that atheists and critics of Islam, they're being persecuted in Egypt, but they refused to, and they would be entitled to asylum, but they refused to acknowledge that I was one. So this was one thing. Plus they said that I did not provide them with proof that the Egyptian authorities are aware of my views, and I'm not sure exactly how to. Cannot submit for a certificate from the Egyptian embassy saying that, can you acknowledge that I'm a blasphemer? So this, this was weird. So this is how it started, and then I was rejected one time, and then I appealed, and I had a court hearing. Still I was rejected again. The representative of Migrationsverket even said something like, maybe if we send him back to Egypt, he will hide or change his views, things like that. And then when I was going to be deported eventually, I thought, okay, well, I cannot go back to Egypt, and I have to refute these two points these two claims that they are using against me, that one, I was not able to prove that I have left Islam, and two, that the Egyptian authorities are not aware of my views. So what I thought is to basically make a video and do the one thing that no Muslim would ever do, is to desecrate a copy of the Quran. Yeah, you burned the Quran. Yeah, I tore it apart, stomped on it, spat on it, and set it on fire on video, and talked about my views on Islam, my case, my experience with Migrationsverket, the situation for ex-Muslims in Muslim-majority countries, and so on. And this was my way of saying, okay, this is how I'm proving to you that I have left Islam. And then, first, when I showed it to some of my friends here who are aware of my case, they freaked out. They said, okay, maybe you would get asylum, but we don't know if you will live long enough to enjoy it, even here in Sweden. And they suggested to me that I send it to Migrationsverket privately first. So what I did is that I uploaded on like Google Drive and sent it to Migrationsverket by email, along with the Egyptian embassy here in Sweden, the Egyptian Foreign Ministry and Egyptian Interior Ministry, so that they have now they have proof that they are aware of my views. Yeah, yeah. But then Migrationsverket could not open the link for some reason, and and then they asked me to send the video on a USB flash drive. Then they lost it, and it was like some really Kafkaesque process. And then one day I get an email from someone saying, "I'm your new case officer, and I see that you." Said that you sent a flash drive, but we have not received it, and if we don't get it by tomorrow, we will make the decision without that. But this is the case. Then I uploaded it on YouTube, but as unlisted, so only people whom I provide with the link can see it. So I did that, and then they could see it, but then they rejected it based on again, 2 points. One, they said that it had too few views, because it was not public. Two, that since they couldn't open the link in the first email, so the Egyptians couldn't open it either. I'm not sure how this logic solved. So I was like, okay. Then I went public with it, and I put it on social media and so on. Then it got a lot of attention, and then I made because I got a lot of reach out from ex-Muslims all over the world asking me to make a video explaining why I left Islam, which I did, and then got even more views. Then I wrote some more articles and so on, which were published here in Sweden. And then they gave up. But
It's interesting also, two things that have been raised here are interesting. One is the interpreter issue, because I had a friend, for example, who was an ex-Muslim from Iraq, when the interpreter, like an Arabic interpreter, when he's both ex-Muslim and gay, when he started to talk about his case, the interpreter got upset and refused to translate, and they had to cancel the appointment. So this was one thing. And also, when it comes to even the linguistic quality, this was also something that I experienced. So I also wanted to have an interpreter in English because it would be easier on both fronts. Values, because I'm not sure how the person who's like an Arabic speaking person has, what values they have. Plus, I thought it would be also easier because the case officer who's listening to me will understand anyways what I'm saying, even if there's an interpreter. So, but the quality of the interpreters also was really bad, even in English. Mm. Plus, I think there should be a special competence when it comes to people in Nigrafonsverket who are handling the cases of atheists and things that has to do with religion, because they found even difficult when I tried to explain to them my thinking basically on religion and religious terms and so on. They were not, like, for example, when I said that I don't identify as an atheist but as an anti-theist, like, this caused like a lot of confusion. It was a comical scene in the interview, like, where the case officer was saying, "Oh, so you identify as an atheist today as an atheist?" Or she asked me what you identify as, and she was expecting atheist, but I said anti-theist, and she was just paused, and she was like, "What? Anti-Taoist? No, not anti-Taoist." And the interpreter was confused as well, and she was like, "Anti-terrorist?" I was like, no. And then she looked at me, "Not anti-terrorist?" I was like, "Yeah, that too, but this is not what I was saying." And so so there was both like lack of competence and lack of efficiency. Both linguistically and professionally, I would say. Yeah, I see. Yeah, it's very fascinating all day. I've heard many stories like this, and it's a pattern, really. But I think we'll take a little pause in your personal views here and ask Ulf to do the presentation of the Freedom of Thought report. Then we can continue discussing your... Jag förstår svenska. Era personliga. Men Ulf, berätta lite om Freedom of Thought. Jo, Freedom of Thought Report är ju en undersökning, ett rankingsystem som Humanist International, alltså den internationella humanistorganisationen som samlar humanistorganisationer runt hela världen, gör en gång om året. Där går man igenom alla världens länder, eller rätt sagt 196 stycken gjorde man förra året, och bedömer dem utifrån olika kriterier om hur okej det är att vara i de här länderna som ateist, sekulär, humanist, fritänkare. Och det är fyra kategorier som man bedömer. Man bedömer grundlagar och andra lagar, om de gynnar religiösa eller om de diskriminerar icke-religiösa. Man tittar på utbildningen och ser om utbildningssystemet gynnar religiösa eller om det är okej även för icke-religiösa. Man tittar på sociala förhållanden, lite grann hur det är där, eftersom den här rapporten går på liksom dokumenterade fall, så är det väldigt svårt att titta på, känner sig att det är diskriminerade land, det kan vara svårt att göra, men där försöker man titta på fall där ateister eller humanister har helt enkelt förföljts i samhället, inte av myndigheterna utan kanske det är allt från släkt och vänner till liksom hela samhällen, och att det finns dokumenterat då i nyhetsrapportering och liknande. Slutligen tittar man på yttrandefrihet då och ser, är det okej i samhället att både organisera sig som humanist men också uttrycka ateistiska eller humanistiska åsikter, och finns det några blasfemilagar till exempel i länderna. När man gör det här rankingsystemet då kommer man fram till de här länderna, då är de absolut sämsta i världen att vara ateist i. Saudiarabien är på en bottenplacering ihop med Iran och Afghanistan. Alla länder som är i topp 10 har ju liksom islam som statsreligion, och det är ju ett typiskt läge. Man ska ju i och för sig inte säga så, att det är ju inte bara islam som gör det här problemet. Det finns ju länder som har, där en majoritetsbefolkning är muslimer, till exempel Centralafrikanska republiken. Jag vet inte vad det heter i svenska. Centralafrikanska republiken heter det.
Den har ju väldigt bra lagstiftning till exempel. De diskriminerar inte ateister och sånt. När de rankas hamnar de ungefär på samma nivå som Danmark. Men det beror mycket på att de har liksom en fransk konstruktion i bakgrunden och har liksom tagit till sig fransk lagstiftning när det landet blev självständigt. Men tittar man på de här värsta länderna, då är det så att i de här länderna, det är 12 länder till och med som man kan bli avrättad för att man lämnar sin religiösa tro. Och det är ju då länder där det är antaget att är man född i en muslims familj så ska man vara muslim, och lämnar man till islam då begår man ett sånt gravt brott som man kan dömas till dödsstraff. I andra länder så är det ju då kanske straffbart att organisera sig som humanist, och det är ganska många länder som där har olika former av blasfemilagar. Något som är positivt de senaste åren är ju faktiskt att fler och fler länder går ifrån blasfemilagar i Europa, även om det väldigt sällan döms ut straff i Europa. Så att det bara finns sådana lagar i Europa är ju ett problem, för då kan de här länderna som har riktigt grava straff och dömer människor för det hänvisa till Europa. Men titta, ni ser ju att det här är ett brott också. Mm. Det är såklart att det är ett problem då, förstår ni väl. Mm. Därför är det oerhört viktigt att även länder i Europa gör det. Jag blev lite bedrövad i förrgår här i Almedalen. Då var jag liksom på ett seminarium som Nordiska rådet hade. Då en parlamentsledamot från Danmark stod och beklagade att man avskaffat den danska blasfemilagen för 2 år sedan. Han tyckte att det hade skapat mera motsättningar i samhället och ett jobbigare samhälle. Och det här var bättre om man inte hade kritiserat religion så kraftfullt. Vi har lite mer information här på den här lilla folden, och så kan ni ta den om ni går och så får ni reda på lite mer om vad heter det, Freedom of Thought Report. Strålande, Ulf. Tillbaka till era personliga stories, för jag tycker det är väldigt intressant. Sid, jag skulle börja med dig. När du var verksam i Bangladesh, ja, som bloggare, hur började du förstå att det var farligt för dig? How it became dangerous? How did you realize it was dangerous for you to do the blogging activities you did? När de började döda bloggare och humanister i Bangladesh. Det har börjat ganska för länge sedan. Det har gått över en period om 20 år. 20, åtminstone 20 humanister har dödats av islamiska militanter. Så och när de dödade min kamrat och bästa vän och mentor Anant Bujadash, så behövde jag lämna mitt land och flytta hit. Det var mycket tragic eftersom min vän Anant, svenska vän, bjöd honom att avge ett tal på Vals pressfrihetsdagen i Stockholm. Men svenska ambassaden I Dhaka, de nekades visum och han dödades efter en vecka. Ja, precis. Svenska ambassaden nekade honom visum för att komma hit trots att han var inbjuden av svenska. Precis. Det där var ju en stor skandal och kanske möjligen gjorde det lite lättare för bangladeshiska bloggare att få asyl efter det, därför att svenska UD skämdes ju enormt för det där förstås. Men det gjorde någon person att dö. Ja, nej, men det är naturligtvis helt oacceptabelt. Men var, jag måste ändå fråga, var det först när bloggare blev dödade som du alls förstod att det kunde vara farligt? Fanns det ingen känsla av att ni gjorde saker som var riskabelt innan? I mean, Bangladesh har en våldsam samhälle, så alla hotar alla på gator faktiskt. Så, men vi visste att det finns hot, men
vi visste inte att det skulle bli så våldsamt och de skulle skapa en dödlista och utförde flera riktade mot på hymnester. Och det är regeringen som kunde inte göra ingenting att rädda de utsatta bloggare. Så och det hände så, det hände under en kort tid, så det är ganska snabbt. Shamima, du skrev väl mycket om kvinnors rättigheter när du fortfarande var kvar i Bangladesh. Var det liksom, förstod du att det var känsligt redan innan man började mörda bloggare? Möttes du liksom av hotelser eller så innan? Ja, så ja, precis. Som från därför som jag också, som jag tänkte inte att jag behöver lämna Bangladesh. Därför ja, det var hela tiden som från början jag hotar och säger dåliga saker. Så jag tänkte det är kanske normalt. Ja. Och också jag trodde om man pratar inte om mig eller om min, som vad jag skriver, då inte effektiv eller så jag tänkte det. Men jag också tänkte inte att man kan bli död för deras tro och för deras som från blogg. Men för mig jag kan säga den Shiddato och mig, ja, nästan alla som samma situation vi mötade. Men för mig speciellt som en kvinna, det var lite olika. Lite olika betyder jag kan säga det är lite dåligast än en man. Hur säger? Ja, vi hade båda som dödhots. Men jag har lite extra som en kvinna. Och den hotsar alla, första saker, alla fattar inte hur en kvinna kan bli artist. Så de säger, okej, du är artist, men du är en kvinna. Okej, så och som först en andra saker säger, okej, du är artist, men vågar inte att säga du tror inte på Gud. Och om du säger till mig, men snälla, du säger inte till andra att du tror inte på Gud eller du är artist. Så alla tänker, den kvinna, det är en shame säga. Så de vill inte, första steg, de vill inte säga vad är min åsikt, varför jag är artist eller varför jag tror inte på den sätt, religion sätt. De vill inte lyssna på även. De första tar hur du vågar att bli artist som en kvinna. Så den en sak. Och andra saker, okej, då så att så jag brukade att säga till alla kompisar, den, ni fick en bara, då hörs. Och jag fick lite extra, jag fick som en våldtäkt hots också. Okej, du är en artist, en kvinna. Då det kanske som de öppet plats i social media, de bjud, den vem kan våldtäkta eller vem kan rape, som ja, yeah, who can rape this woman. Ja, yeah. Så so it's även det som deklarerat, okej, okay, det är som det halal som, ja, det är någonting bra grej om du gör som rape. Så jag såg den, jag såg som den jag delade alla kompisar, det kanske jag blir inte dog, men ja, jag kan bli rape i på väg. Ja, så den hots också, som jag tror den alla som artist kvinnor, de möter samma sak. Och de tänker, okej, okay. Och andra grejer i social samhälle, hur lever en kvinna? Okej, okay. Vi har som jättedålig situation och olika. Men bara som när jag säger en artist, då mitt liv blir, okej, okay, du är en kvinna, artist kvinna, då kanske varje dag jag sover med någon. Därför det är artist kvinna de gör så. Okej, okay. Jag jobbade som en journalist och det är som en bra jobb i Bangladesh, som en stark jobb som journalist. Och även det spelar ingen roll hur mycket lån jag får. Jag är en artist, därför de tänker alla man i huvudstad, de betalar för mig allt. Och även de säger direkt också, okej, okay, du är artist, det spelar ingen roll för dig kanske, och du hänger med. Som någon eller idag om du stannar i mitt som hem, det spelar ingen roll. Så det är som sak, den en artist kvinna är, ja,
Och en sak också, det är man och kvinna för båda. Den du blir artist, därför vi har någonting som Gud förbjud. Så du som vill inte, du, ja, du kunde inte göra, så du blir artist så du kan göra allt. Mm. Ja. Så. Jag förstår. Får jag fråga, Amin, för dig, om jag fattar dig rätt, så började du ifrågasätta islam först efter att du lämnade ditt hemland, eller hur? Ja. Och mötte liksom andra attityder och så. Var det någon slags existentiell kris för dig? Var det jobbigt att våga börja ifrågasätta islam? Det var jättejätte svårt för mig första gången när jag tänker själv att varför jag kommer att tänka mot islam till exempel. Och sen när jag det första gången jag säger okej, okay, om islam har rätt på olika sätt eller den konstiga regler som kommer ungefär 1400 liksom år sedan. Jag kan inte liksom bo dentigt. Förstår du? Och sen jag måste liksom tänka om igen i islam. Och sen jag började med hijab. Och sen jag såg alla liksom kvinnor i Sverige, de har inte hijab. Men männen, de har jätterespekt till dem. Och sen de har inga problem, de har jämlikhet. Och sen de kan jobba, de kan idrott, de kan allt som möjligt. Och sen varför liksom muslimer kan inte? Det var första min fråga. Jag förstår tanken. Ja. Och sen jag började och jag startade afghanska förening på Gotland för att vi kommer att liksom hjälpa till afghanska samhälle att bli bättre eller kommer lite högt. Men tyvärr många afghaner gick inte till skola i sitt landet och därför det är jättesvårt att vi kommer att liksom förstå till dem att det är rätt eller fel. De har inte bra eller riktigt argument mot sina tankar. Och sen jag hade mycket problem med dem och sen de säger till mig att du är inte riktigt muslim. Och fortfarande det finns många afghaner som är mot mig. Den första dagen vi var jättebra och nära kompisar med varandra. Men tyvärr, de tror att en riktigt muslim måste varje dag prata med Gud. Och annars, eller dricker inte alkohol, eller äter inte ris, gris till exempel. Men jag tror inte, när jag liksom smakade första gången kött, jag tänkte kanske jag kommer att dö efter några minuter. Men det hände ingenting. Och sen jag berättade den berättelsen till mina kompisar och mina elever eftersom jag var modersmållärare i Visby gymnasium också. Och sen det var jätteintressant för många av dem också. Men nu jag ska liksom, det var jättebra start för mig att jag kommer att skriva ett artikel mot, för liksom hijab. Hur ser det ut i islam eller islam, hur tänker på den sak och sen varför när vi flyttade till Sverige vi ska fortsätta med den jag ska ursäkta först jävla liksom regler för våra länder eftersom det funkar ju inte efter, vi måste ha respektera till svenska kultur först, det är viktigt att en person kan komma in i samhället och sen jag träffade många barnen som nu går i skolan i Sverige. Och sen under dagen de har jättebra dag, de har jättebra kontakt med sina kompisar i skolan. Men när de kommer hem igen, det blir annorlunda. Och sen de tänker vilken sak är rätt? Den saker som våra föräldrar säger. Eller de saker som vi gör i skolan. Kör då. Och sen jag försöker att liksom påverka barn i framtiden eftersom de kan bli förändras tänken. Men
föräldrar. Det är jättesvårt att de kommer att liksom lämna sina gamla och jävla liksom tankar. Mm, ja. För att fråga Omar, du var tvärtom då kan man säga. Du var väl aktivistisk ateist redan i Egypten? Innan du lämnade? Eller? No. Okay. I was not very open about it. But you were an atheist. I was an atheist, yes. Hur kom du fram till att du var ateist i Egypten? Yeah, I thought about that for quite some time actually, like how my mind changed on this subject. And when I think about it, I came to the conclusion that maybe it was my father who inadvertently turned me into an atheist, because first my parents had sent me to private schools where everything was taught in English. And then I started to, like, a lot of what I was reading and or like watching were things that were outside of my culture. So I think it broadens your horizons a little bit. Like even in Muslim countries we have, or like in Arabic speaking countries, we have this saying that the Western culture would corrupt the youth, which is actually true from their point of view, because it kind of changes your mind about things. So this was one thing. Plus, also my father encouraged me to read a lot since I was a child. And what did your father do for a living? He was an importer-exporter businessman. Mm. And then I was like this weird kid. Instead of like playing outside, I was like more reading and so on. So I think this develops a little bit of a maybe critical thinking mentality, yeah. That you want to first like have an opinion on the stuff that you, before you believe them. And the vast majority of Muslims, as the vast majority of religious people, they take religion out of inheritance, not out of conviction. So I don't remember a point in my childhood when I did not think there was a God, and then I was convinced there was a God. This, I just all the time thought that this was the only truth there is. Mm. So at some point I was okay. I wanted to study the scripture, study Islam, the history of Islam and so on, to be able to have a stronger faith, so to speak. Mm. So I approached it not from an angle of doubt, but an angle of that I want to really be sure of my faith, make it stronger or something like this, justify it or, yeah. So I started to like study the Quran, the Hadith, but then I saw that in the Hadith there was like contradictions among the Hadith and among like with the Quran, and I was not, and like all of the doubt about the authenticity of some of the Hadith. Then I decided to just, you know, throw away Hadith and be a Quranist. Mm-hmm. So I changed from Sunni Islam to being a Quranist for a while. Then I continued studying Quran and the history of Islam and so on. But at some point it just did not make sense to me either rationally or ethically. Mm-hmm. And I decided to, that's not for me. I see. Ulf, before we take questions, du skulle berätta lite om humanisternas syn på de här asylprocesserna för icke-religiösa. Ja, humanisterna har ju på olika sätt försökt engagera sig i olika asylfall där ateister och humanister har sökt asyl i Sverige. Och på det sättet har vi också kommit i kontakt och lärt oss mycket om liksom, hur asylprocesserna fungerar utifrån deras berättelser och erfarenheter från att söka asyl. Vi har ju sedan försökt påverka Migrationsverket på olika sätt, för att det är ju så att det är två saker man måste göra för att få asyl som ateist då, eller få ateist godkänt av asylskäl. Det ena är att man ska vara trovärdig i sin berättelse, så att man har en genuin övertygelse. Det var det Omar kanske hade problem med. Det andra är ju att man också, att Migrationsverket ska anse att det är farligt i sitt hemland att vara ateist. Och det är också lika svårt att visa för Migrationsverket att det är. Det är där jag skulle säga att det är svårt, precis som vi har hört på berättelsen, att övertyga Migrationsverket om att man är ateist, eftersom de sa här, man förstår inte riktigt vad det innebär att vara ateist i ett djupt religiöst land, där att bara uttrycka att man inte tror på Gud
anses som ett brott. Mm. Och någonting som är riktigt, riktigt hemskt. Och då tänker man så här att ja, men man kan ju väl låta bli att säga det om människor liksom tycker att de tar illa vid sig om man säger att man inte tror på Gud. Men det här för ateister är det precis lika väsentlig övertygelse som man bär med sig som en kristen eller muslim har om sin tro. Man kan ju inte bara liksom vara tyst om det man tror. Det är sånt som påverkar hela ens liv. Och för ateister är det också så att det är viktigt att man vill uttrycka det man tror, och det gör man ju oftast genom att ta avstånd från de religiösa praktiker som finns i samhället. Man vill inte fasta, man vill inte gå till kyrkan och vara med på gudstjänst eller gå till moskén och be. Och det är ju det sättet man uttrycker sin övertygelse. Och i många länder är ju bara att göra det, är ju, är, om det inte ses som ett brott så i alla fall så ses det som ett otroligt normbrott i samhället som inte accepteras. Och det här är ju svårt, och liksom då får Migrationsverket i flera fall har de uttryckt det som att man, ja men ni kan väl låtsas som att ni är religiösa i era hemländer. Men ni måste väl inte vara så aktiva i liksom att tala om att ni är ateister. Men jag menar, som ateist har man ju, man ska ju ha samma rätt att säga som religiösa säger att Jesus är frälsaren. Så det måste man ju som ateist ha rätt att säga att människa är släkt med en apa. Och det ska liksom vara helt acceptabelt i samhället. Men det är det inte i många länder. Så det är den ena delen. Att övertyga Migrationsverket om det. Det andra är just det här att, att få... hur ser samhället på ateister och det där? Och där kan man säga att det är... Två länder som vi har kommit mycket i kontakt med är just Bangladesh och Afghanistan. För där har vi haft flera fall som har dykt upp i Sverige som man kan liksom se något mönster. I Bangladesh var det så att fram till 2015 så var det väldigt svårt att övertyga Migrationsverket om att det var farligt att vara ateist och fritänkare i Bangladesh. Därefter så skedde ett antal mord som blev väldigt uppmärksammade i media. I samband med det så sa också regeringen ut och sa att ja, de här ateisterna, de är jobbiga. De ställer till problem i samhället. Om de bara kunde hålla en låg profil i samhället så skulle det inte bli så mycket bråk i samhället. Så att efter en viss tid, det tog ett halvår innan Migrationsverket skrev om sina liksom, regelböcker eller liksom handböcker om hur man ska bedöma asylfall. Men när väl de har gjort det, då blev det ganska okej att få asyl i Sverige för ateister. För då var det liksom både dokumenterat att det sker mord i Bangladesh och regeringen verkar inte bry sig och vill inte göra någonting åt det här. I Afghanistan så är det mycket, mycket svårare. Där är det, verkar det vara så att där är liksom, det är som att singla slant om man får asyl eller inte, även om man är en trovärdig ateist. Och det är för att det finns inga tydliga riktlinjer från Migrationsöverdomstolen om hur man ska bedöma fall. Där skrev humanisterna en debattartikel om här i april på DN Debatt. Och det gör att Migrationsverkets handläggare får helt enkelt bedöma det själva. Hur de tycker att det är. Och då kan en del tycka att ja, men det går att åka tillbaka och vara liksom passiv ateist. Det är okej. De kan ta fram, det finns en gammal rapport från en 10 år gammal norsk rapport som säger att i vissa kretsar i Kabul så finns det intellektuella grupper med ateister. Det stämmer säkert. Alltså är du välutbildad akademiker så kan du hitta likasinnare där du kan vara öppen ateist inom väl slutna grupper. Men det är ju väldigt få från Afghanistan som har den möjligheten. De flesta kommer ju kanske från landsbygden, har ingen utbildning. Och vad heter det? Så de har inte alls möjlighet att komma in i de här slutna kretsarna där man kan bara uttrycka sig som ateist. Men sen finns det också då handläggare på Migrationsverket som tycker att de har förstått den här situationen. Det har ju framförallt varit en hel del uppmärksammade fall där kristna har förföljts i Afghanistan. Konvertiter och liksom som dödats och sådär. Som gör att man har förstått att det är ju inte okej att vara före detta muslim i Afghanistan. Så det är i Afghanistan ett stort problem. Och det får vi jobba med att försöka påverka Migrationsverket. Precis. Hörrni, vi har några par minuter. Är det någon av er lyssnare som vill ställa en fråga? Du har en fråga, varsågod.
hur bearbetas politiken? För det är de viktiga medspelare. För om politiken inte är intresserad så blir det ju som ingen verkstad, känns det som, i Migrationsverket. För det är ändå i politiken som grundstommen skrivs och sen ska ju tolkas och grejer. Ja. Alltså politiker säger ju att vi har bra regelverk. Det är ju ingen som tycker att det här är problem. Och i grunden så är det ganska... Alltså, tittar man på de styrdokument som Migrationsverket har så är det okej. Okay. Alltså då kommer en ny, här runt årsskiftet, en ny riktlinjer, handledning om att man har konverterat till en annan religion eller blivit ateist. Och den är okej. Okay. Det finns lite dumma saker i den här om runt ateism som man säger att man ska ställa frågor om hur man har kommit fram till sin etiska övertygelse. Det är ju en ganska svår fråga att göra. Och min erfarenhet är ju så att när man kommer från en religiös bakgrund och blir ateist så är inte det man första man tänker på. Man har ju någon form av inre etisk kompass som säger fan, det är ju fel att diskriminera kvinnor. Men man har ju inte, kan ju inte riktigt förklara det i ord. Man har ju bara liksom sett samhället och förstått det här själv. Men att försöka förklara för en handläggare på Migrationsverket hur man kommer fram till det. För en ateist har ju inte som Bibeln eller Koranen eller något att säga, jo men jag har läst i ateisthandboken att det är fel att diskriminera kvinnor. I got the roof. Ja, så det är ett problem för. Men annars är grunder och så här, och då säger politiker så här, ja men det är... Alltså vi har styrt, de har rätt att få det här, så att rätt att få stanna i Sverige. Men Migrationsverket är inte riktigt framme där med liksom ha kompetens eller kanske engagemang. Jag kan tro att det är även det här i en samhällssituation där vi har ganska högt tryck på att det är många som har sökt asyl i Sverige. Och Migrationsverket känner att vi måste nog vara lite hårda så vi inte ger för många uppehållstillstånd i Sverige. Så är man hamnar lättare så att man dömer eller så att man fäller någon en friar och säger liksom tro på deras berättelse på den anledningen. En fråga där. Ja. Nej, snarare ett förslag. Ett drastiskt förslag. Jag tycker snarast att det är läge att helt enkelt då skicka högre chefer från Migrationsverket på ett studiebesök till Afghanistan. Så de har övertygat sig själva. Eller vad säger du? Precis. Jag tror där finns lite problem. Problem betyder som hur säger när Migrationsverket som skriver den som beslut. Så för mig de skrev okej, okay, Bangladesh är inte säker för henne. Men för andra bloggare från Bangladesh, de skrev den okej, okay, Bangladesh är säker för henne. Men jag vet inte varje source som hur de vet för honom är säker, inte säker, för mig är inte säker. Så det där de ibland som politikerna eller Migrationsverket eller som stora passion, de som jag tror, jag känner mig så, de ringer till statsminister eller de ringer till någon och säger hur är situationen i Afghanistan eller Bangladesh? De säger ja, allt är bra. Då de säger okej, okay, han sa det allt är bra, så vi skickar tillbaka. Så det är typ. Så de ställde frågor, de nej. Statsminister pratar med BBC, CNN, hela samvärlden och hon säger att situationen är helt okej, okay, ingenting händer. Så varför ni säger den ni kan inte leva där? Så där är lite problem. Den, även om de besök där, men de kan inte säga. Så de måste lyssna på oss, vad händer med oss? Bra, ska vi kanske avrunda där? Ja, förlåt. Ja, varsågod. Har ni fått hot av folk som bor här i Sverige? Och om det gör hur hanterar ni det? Sorry? Om ni har fått hot här i Sverige av folk som bor okay. Här i Sverige? Har hot? Nej, har som varför vi kom hit? Det är en fråga. Det är en fråga den kom. Alla de tänker, Migrationsverket eller många de tänker, vi blir ateist att flytta till Sverige. Men sen vi så, den vi blir inte ateist innan vi flyttat.
vi blev ateist, vi kämpade att bygga en som sekulär samhälle. Vi kämpade 10 år, 15 år, många år, 50 år. Och sen livet blev dåligt. Sen vi tänkte, nej, vi måste rädda vårt liv. Så några från här, Sverige, de hjälpte oss rädda. Så de tänker, varför ni gick till polisen? Eller säg inte, hjälpa mig. De tänker, polis här, Sverige, hur funkar? Där också, Bangladesh eller Afghanistan, där också funkar samma sak. Men det är inte. Så därför jag säger, här, jag känner mig att lite trygg. Jag kan säga, okej, ja, jag kan gå till polis. Här på Gotland har vi faktiskt en familj som blev kristna. De var muslimer då. Och de blev dödshotade här på Gotland. Och vad gjorde Migrationsverket? Tog familjen och flyttade iväg dem. Spanien istället för att få tag på dem. Men mest dåligast handlar som när de dödhats, då man vet. Eller kan säga, okej, de gjorde så. Men dåligast saker, den de blir som vulnerable i samhället. Ja, de pratar inte som Amin säger. Ja, alla kompisar de tänker den Amin som väljade fel väg. Ja, eller det är en typ människor jag ser den samhället också här i Sverige också. Ja, for me I've received many online threats but nothing actually in real life on the street, and even I took one time all these threats at my story and I made an exhibition out of them in a museum and law shopping. So I think it's important to realize that there is danger, because there is danger, but I think a lot about the balance between, it's also important to try to dare to be open with your views, because then you show to other people as well that it's okay to speak up. So there is balance. Of course, there is danger, but at the same time, within reason, we should be able to speak our minds in order to encourage other people to speak their minds. And strength in numbers or divide the danger, because if everybody, like let's say for example, if all ex-Muslims and all people who are critical of Islam spoke out at the same time, it would be very difficult. They would be a force to reckon with. It would be very difficult to, like, for all the terrorists to spring around and like try to kill everybody. And this also, I don't know if you know about that, but there are like ex-Muslims and many ex-Muslims and critics of Islam have arranged a big conference in Amsterdam in the end of August. Would like a lot of ex-Muslim organizations will be attending as well. It's an open and public event, which is, it's a very good strength, show of strength. Mm-hmm. At the same time, sometimes I think maybe it's a bit, a bit risky as well to put everyone in the same place at the same time in a public event. Yeah. So, so sometimes the water is not as cold as we think it is. Känner men du pratade om det i större samhället, bemötte liksom manligt och kvinnligt, liksom att vara ateist. Men märkte du att det fanns ju stöd från kvinnorna när du bloggade, eller inte kanske offentligt, men när du kom i möte med de kvinnorna i Bangladesh, kände du att du fick ju stöd, eller det var ju samma sak som... Ja, det är som, ja, hur säger jag, det är stort. Ja, det är som... Jag kan berätta om den. Ja, vi hade alla samma situation. Ja, samma situation betyder hur jag blev ateist, som jag som berättade. Så jag fick inte tid att läsa allt vad de säger. Vi träffar i samhället, vad handlar i family, vad handlar i samhälle. Så alla kvinnor nästan har samma situation. Men fick du stöd från dem? Ja, så därför jag säger att när alla har samma situation, så alla nästan alla tänker, nej, ja, det som hittar en plats. Så många, många kvinnor, ja, de står för mig. De även, inte bara står, de blir aktivist efter. Så de också, även de direkt, de skrev till mig, okej, jag som pratar nu,
min situation, andra situation bara för som nu jag känner mig stark. Så det är faktiskt vad jag fick för min, från min, som, ja, varför jag bloggade eller jobbade. Så jag fick mycket. Vi har ju i Sverige minst 4 kvinnor från Bangladesh som har kommit hit för att söka skyddet med liknande berättelser som du. Så att det finns ganska många som har skrivit med bloggar och jobbat för kvinnors rättigheter i Bangladesh men också behövt lämna landet. Ja, och min bloggartikel, det var som nästan 100 000, mer än 100 000 som läsare. Så där kanske många de som de hattade mig, men det var också många som de känner, eller ja, de för mig, typ. Så... Okej, Ulf, du har runda kanske? Nej, du får gärna säga det. Nej, men jag vill bara tacka er för att ni ställde upp. Det är otroligt fascinerande att höra era personliga berättelser om detta. Så stort tack för att ni kom och tack till er. Tack.